obehagligt, för det känns som det är någon i stallet. Att hon är lite orolig över staketet. Sociala medier och hur man liksom ska... Du får inte stänga av den. Nej, fy fan vad dåligt. Du, det blir skötte... bra. Hur skötte du det? Välkommen till Disaster. Och var med i den här tävlingen jag har med Full Photo. God morgon och välkommen till dagens vlogg. Ni är nu 1862 prenumeranter här på YouTube. Prenumerera gärna, fyll i klockan och följ oss på Instagram. Idag är det häng med oss en dag. Och jag tänkte ni skulle få följa med lite, vad ska vi säga, bakom kulisserna och få se lite mer vad som en helt vanlig dag kan innebära. Och handla om. Just nu är det faktiskt bara ni och jag, för Jesper är iväg och storhandla. Jag håller på en hel del på Instagram och med sociala medier som ni vet, YouTube bland annat. Och just nu så håller jag på att planera en giveaway med Full Follow på Instagram. Och det tycker jag faktiskt ska bli jättespännande. Jag tror vi kommer att lägga ut det ikväll. Om vi får färdig text och bilder och alltihop. Så det jag ska göra nu är att sätta mig här vid datorn. Där är datorn. Och skriva ihop. Full Follow, det är en tjej i Norge som har det. Och det är en skitbra app. Som jag har laddat ner själv och använder och kollar, skriva ner rättighetstiden på stona. I alla fall då. Så jag ska sätta mig och skriva det nu. Så jag återkommer helt enkelt. Så. Jag skulle på väg hem. Och jag kom på att jag skulle ha blandat upp... Shania skrut såklart, så vi bara kommer gå ut och slurpa i dem det. När han kom hem får vi ha massa kul bus, vi ska ju eftermiddag. Sen kände jag att jag var ganska oklar med den här, vad heter det, Follow MM Raining Stars-tävlingen. Jag tänkte berätta hur otroligt enkelt det var med den. Man följer Full Follow på Instagram. Man följer MM Raining Stars på Instagram. Och kommenterar på MM Raining Stars det inlägget. Med en kärleks-emoji. Det är jättegulligt. Så har man möjlighet att vinna en fleecejacka med MM Raining-loggan. Eller en jättefin Full Follow-grimma. Så var det. Sen... Ja, jag har nu på förmiddagen gjort något ganska kul. Jag har anmält mig till en online-kurs. Social media. För jag har så otroligt dålig kunskap när jag kommer till det där. För ett år sedan drygt, innan jag startade YouTube-kanalen, ja, då... hade jag ens klippt en liten film i mobilen. Så det där var helt nytt för mig. Och alla dessa algoritmer och alla grejer. Och Instagram har jag haft dit mer än ett halvår. Och jag visste inte vad en story var. Och jag visste inte vad en reel var. Ja, i alla fall då. Nu har jag lärt mig det. Men det är så otroligt mycket mer att lära sig. Så att det är nog helt kopiöst att ta in all den informationen. Idag har jag lyckats ladda ner en app, ta reda på URL-adress. Alltså sånt där är helt nytt för mig. Och jag ska säga att jag är så stolt över mig själv som lyckades med det där utan hjälp ifrån någon. Så jag känner mig faktiskt helt fantastisk. Vilket kanske är superlöjligt, men jag tycker faktiskt att jag har varit superduktig. Och det jag också vill säga är att... det tycker jag att ni också är. Jag tycker att ni är fantastiska. Alla är fantastiska på något. Och ni som följer mig, ni visar ständigt upp vilka fantastiska människor ni är.
Ni är så otroligt omtänksamma och hjärtliga och vill så väl. Och det är nog det som jag tycker är roligast med det här. Och det var de som slår igen. Och jag är så... Men gud! Och jag är så mörkrädd. Det här är faktiskt skit. Obehagligt, för det känns som det är någon i stallet. Okej, tänder vi lampan. Jag stänger den här. Okej. Jag kanske ska vända på kameran så ni också såg. Aj, fy fasen vad jag blev rädd. Vad var det jag sa? Vi ska göra det här och försöka gå härifrån, tror jag. Bytte. Ja, i alla fall då. Så det jag tycker är roligast med det här är att ha er som följer. Ja, men det är så jag känner. Nu ska jag vända kameran. Hur det var jag gjorde det. Okej. 1, 2, 3. Nej. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det var med en jävla dum kamera. Nu. Jag tror inte att det... Ja, men nu får det slut och låta. Ja, vi måste gå härifrån. Alltså jag blandar det här. Sen går vi. Jag hade tänkt blanda upp Nickis nu med, men det gör jag faktiskt inte. Det är helt sjukt hur man kan vara mörkrädd på dagen, men så roligt är det i alla fall. Nu ska jag ha vatten i det här. Oh. Ja, såg ni? Mitt i prick. Jag hade tänkt visa er in i sadelkammaren att vi har börjat gjort i ordning där. Det kommer inte ske att jag går in där nu. Men ni kan få se här, ska vi se. Vad fint det är. Åh, nej, jag går inte in där nu. Det kommer inte ske. Nu går vi bara härifrån. Ajhu. Det där var jobbigt. Så, dörr till. Oj. Jag ska gå in och jobba lite till med administration och sen så, vad heter det, Jesper på G. Jag vet inte om jag sa det, men han har varit och storhandla. Undrar om ni har Lambi. Hon berättar alltid när man är på väg hem, då blir hon så himla glad. Jag ska pröva att knäppa om den här igen, bara för att jag är nyfiken på om det funkar. 1, 2, 3. Nej. 1, 2, 3. Ja! Jag tror att man måste vara turbosnabb i tummarna. Det kan ju bli jäkligt intressant i vintern när man är stelfrusen. Nu ska jag se. Så. Så där i alla fall då. Oj. Jag hade egentligen en idé idag. Ja, nu gick det direkt om att gå in där och visa er gulhuset. Där någon inte har bott på ett bra tag. Jag kan ju säga med tanke på hur det kändes i stallet så kommer det inte att ske. Nej, nu går vi in helt enkelt. Var ni dörren? Den behöver smörjas. Hej Lambisen! Hej, jag har varit borta i 5 minuter! Katastrof! Oj! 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 Ska jag hoppa upp i soffan då? Hej! Åh! Hennes mun, den går som en piraya-mun. Din mun är som en piraya. Piraya-mun! Ja, jag gjorde det igen. Sen så har vi fått uppskov på Lambis utbildning till, tror det var faktiskt juli.
Juli 2022. Oj, var det en kamera? Det är en kamera. Hej. Okej. Okay. Nej, men jag tuffar på nu så kan vi gå ut och göra lite kul grejer sen. Där är han! Tillbaks. Nu har vi storhandlat lite. Ja. 2 veckor. Hoppas att vi klarar oss. Bra, då svälter vi inte igen. Bambi, du har fått morötter. Mm, precis. Ja. Chips utan tillsatser, ekologiska. Ja. Yoghurt, mjöl, kokosmjölk, grädde. Ja. Och färskost utan tillsatser. Grönsaker. Åh, vad fint. Selleri. Selleri är bra. Quinoa. Jag kan baka bröd. Ja, det är det bäst. Mitt bröd är slut. Jag kan baka bröd idag. Ja. Sen tror jag nudlar. Quinoa köper vi i storpack. Och ris. Och ris. Ja. Och här är det frysvaror. Ja. Här är viktigast av allt som tog slut igår. Så det är jag kör brandalarm. Här har vi chokladglass. Ja, glass. Det var bra det. Ja. Och shot. Glass och shot. Ja, det är fryst. Nej, det ser ut som att vi lever över. Ja, vi är klara för 2 veckor till. Mm. Nu ska vi plocka in det här och sen... Ja, då har vi gett Stona Kraft. Där står lavendel hos morfar Saltstein. Och där är Joey, Nicky, Hershanaya, Kolibri. Kolibri, hon står och slickar på hinken. Jag tänkte se om hon kanske kunde tänka sig... Gör någon liten övning. Hallå? Hon tycker att gräset här ute är så mycket godare än där inne. Hej. Hon har kraft i hela huvudet. Mm. Hallå? Ta. Ja, du är jättekladdig i huvudet, Kolibri. Nej, såna jag dräggar. Bästa reglet. Mm. Du var ner en sväng du också i byttan, tror jag. Tror jag med. Ska vi se. Den där sitter bra, tycker jag. Så. Aj, fy fasen. Kolibri, det är lite kul. Jag vet runt den här. Upp, upp. Hon håller på att tappa. Jag undrar om du ser bättre från andra hållet. Jag hade motljus nyss. Så. Här tror jag du ser bättre. Om du ställer dig med ryggen i solen kanske. Så håller Kolibri på och byter färg. Det bara ramla av här och jag tycker hon ser svart ut och tunda. Hej! Och här på ryggen också. Men gud! Spännande. Och man har hon. Hon har faktiskt mer man än vad sparven hade den här åldern. Mm. Nu tycker hon vi ska göra något. Du står på grimskaftet. Följa fint tycker jag att hon gör. Det tycker jag är bra. Sen vi följer åt andra hållet. Hallå. Kom. Får hon komma upp där och stanna. Få kli. Går vi runt här. Parkera in sig för lite kli. Tycker jag är lite roligt. Egentligen ska de stanna bakom, men nu ber jag henne att komma fram. Sen så
tycker jag det är kul att göra sån här grejer med dem. Och se hur filen i grimmen är. Bra! Och det tyckte jag hon fått jättefint. Bra! Hopp, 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 hopp. Se då. Ta jätte... Oj, vilken kolibri! Vilken kolibri! Vart är du på väg? Kan vara där. Lägga på lite. Veva in den här. Bra! Tyckte hon fått jättefint. Ja. Oh, det här är klia. Det behövs en borste till, kolibrisan. Ja, oh, det behövs en borste till. Sen har jag faktiskt slängt något rip på de här fölen överhuvudtaget. Fast om ni ser här så får nummer ett nog bli att jag står bredvid henne. Bra. Gå inte in i tråden. Bra. Kör med repet lite här i backen bara. Bara stå bredvid henne. Det enda jag vill att hon gör är att stå still. Bra. Kommer det kill. Duktig. Vi ser om vi kan skicka upp det på ryggen då. Följa med han bara. Bra. Duktig. Och igen. Bra. Det är inte så mycket repet hon har synpunkter på nu. Utan det är mer att hon vill gå till mamma eller ett gräs. Duktig tjej. Det jag försöker tänka på med de här små är att köra små pass. Helst att jag slutar innan kolibri vill sluta. Hur ser du ut i huvudet? Alltså kolla de här tofsarna i öronen. Kraft och tofsar. Ja, det blir inte så mycket sötare än så. Nej, det blir inte. Nej, det blir det inte. Vi kan kolla en sak innan vi slutar. Bra. Och det tänkte jag vara att se om backen sitter. Där går hon bara på mitt kroppsspråk. Jag nådde inte, vad heter det, den här överhuvudtaget. Bra. Jag tror hon är lite orolig över staketet. Det kan hon vara. Med tanke på att jag inte ser de där jävla trådarna så ska hon vara lite orolig över staketet. Okej, vi ska göra en filmning till en grej sen. Kolibri. Jag sa ju att ni ska få hänga med lite idag och se vad vi gör till Instagram och så till den här kursen jag berättat att jag anmält mig till. Ska man göra en presentation och ladda upp i den här Facebookgruppen. Så min plan var att vara någorlunda lite ren. Nu har du fullt med hår på dig också, Malin. Nu är jag fullt av hår. Fick han en puss? Jo.
Är det din favorit, lavendel? Är det din lavendelfavorit där? Jo, han är så kär i lavendel. Ja, du blir stilig du. Här har en jättefin Instagram-bild här, Malin. Ja. Nämen, kolibri. Har du? Jo. Nicky såg någonting. Går du på att titta till Madonna och Pers? Ja. Nästan så jag behöver gå in och stoppa in. Hej svejsans! Är du först, Trash? Tror jag får ha lite stoppsnöre här eventuellt. Nej, nu tar stopp. Går sakta. Är ni på gång? Malin Melin. Hej! Du, vet du, känna att det tar en stund innan jag kopplar. Vi håller precis på att filma. Kan jag få ringa dig sen eller mer troligt imorgon faktiskt? Oh. Jättefint. Har jag inte ringt imorgon så jag glömt bort det, då ringer du mig på onsdag. Kanon, hej! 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 Hej, gumman! Stann du i solen? Hej! Hej! Hur låg en trashgrimma? Oj, den passade bra! Nu ser ni på Trash att nu är han väldigt missnöjd med att jag gick och pratade med Madonna. Då börjar han gå och ruska lite grann på huvudet och svansen. Och så går han och låtsas äta eller någonting. Och så ska han gå hit och hit på en bus. Fast han har respekt för Madonna så det är inte säkert han gör det. Nej, okej. Okay. Ska bajsa. Ska se vad han gör sen. Vi ska slå en liten temp på Madonna. Jag tyckte hon kändes varm och svettig igår. Hon hade 38 och 3 i temp. Hade hon. Hallå. Vet du, jag ska ta och säga hej till Trash. Då han känner sig som mest ledsnast i hela världen annars. Hej. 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 Har du med dig snacks? Har du med dig snacks? Min älskling. Vet du, det kan vara du sen. Om jag får göra det här så kan det vara du sen. Mm. Du har ingen feber. Nafsar du med fingret? Och korrigerar dig själv? Mm-hmm. Trash, han är inte nafsig. Men ibland så är det som att han får för sig att han ska göra något eller komma på något eller ska lite olja på den där. Jag slänger ut det här tror jag.
Det är du och sen Trash. Du och jag ska spela in en film. Febertermometer. När jag tar feban på dem så brukar jag bara... Jag kan göra så här. Så brukar jag bara dra med handen så de vet att jag kommer. Den här borste jag på led igår. Men hon fäller ungefär lika mycket som kolibri. Vi ser. Still. Vad konstigt. Trash, lägg av. Så. Så trycker jag på. Duktig gumma. Trash, lägg ner. Jag ser på det. Trettioåtta och två. Det har gått ner en grad. Men jag tycker ändå. Fast hon hade 38,1 när tandläkaren var här. Så jag vet inte om hon är högtempad eller så. Jag ska känna lite mer på henne idag. Idag känns hon inte fuktig och inte varm heller. Så det är kanske normalläge. Veterinären sa att 38,1 var inget att bry sig om. Fast jag har för mig. Eller, de flesta av min hästar ligger typ lite över 37. Nu är jag en så skitdålig hästägare så jag inte skriver upp vad Madonna har för temp i normaltillstånd. Vi har inte tempen så mycket heller. Nej, men det ska man göra. Det är ett starkt tips jag har. Se till att du har normaltempen på din häst för då vet du vad som är högt eller lågt. Ska jag se till att göra själv också. Jättebra Malin. Hej Trash. Okej, han har karborra eller sån här plastlus heter det, i huvudet som vi ska ta bort. Du får inte så mycket i ditt huvud, Madonna. Det fastnar ingenting i den där lilla tofsen. Nej, nej det var nog sämre med det. Trash. Trash har lite längre man här. Ska jag släppa en eller? Kan vänta tills jag är klar med det här. Kan ta grimma. Hej. Jag vet inte riktigt vilken som ville vara med på film av er två. Är du farbror blå? Du är ju så snygg Trash. Alltså du är ju så snygg. Trash, han känner sig så otroligt utvald just nu. Madonna, lägg ner. Nej, du kan gå ditåt om du vill gå. Du behöver antal på 50 med Trash nu, nej. Så kan du inte göra när jag står vid ditt ögubben. Det går inte. Nej. Hur är det här då? Mm. Ja, jag vet. Madonna, lägg av! Lägg av! Kom. Så. Ska vi se om vi kan göra den här. Du kan stå där med husse. Vi ska se vad vi ska få vinkel. För jag vet inte riktigt.
Så ska det vara. Vi ska ha solen i ögonen. Det är ju ungefär bland det bästa jag vet. Det här tycker jag är skitjobbigt. Att prata in så här långt om vem man är och vad man tycker och vad det är för någonting. Det går bra, Malin. Det blir nog bra det. Take one. Är du med mig i trash? Sänker du lite huvudet? Är du snygg där? Okej, okay, vi kanske får klippa lite den här sen. Så var det klida. Oj, oj. Hej, mitt namn är Malin Melin. Jättekul att vara här i gruppen. Jag kommer från Gotland och driver kontot MM Raining Stars på YouTube och på Instagram. När jag började med det här så var det hästar jag hade som inriktning och tränade fyrlungar så att de skulle bli säkra när de blev stora. Men det har växt fram lite till lite annat, och det är att det handlar ganska mycket om mig, hur jag är som person och så. Och jag har en kraftig synskada, vilket inte alltid gör saker så där jätteenkelt. Men det jag vill visa på mina kanaler är att man kan ändå. Men att jag gör saker på mitt sätt, helt enkelt. Och hur är jag då som person? Jag är väldigt ärlig, väldigt rakt fram. Säger vad jag tycker och tänker. Som sagt, det var en hästkanal, men nu är det lurs in lite matrecept. Vi äter på ett speciellt sätt, gör vi. Och det har även lurs in väldigt mycket runt gården och privat vad vi gör för någonting. Så var det med det. Jag känner mig lite vilse i hur jag liksom ska gå vidare med mina kanaler. Och jag har bara haft, vad heter det, YouTube ett år drygt och Instagram kanske ett halvår. Ordet reel eller story, det var ingenting jag visste vad det var, det hade jag aldrig hört förut. Så det har varit en jättestor procedur för mig att försöka förstå sig på det där. Vilket inte är helt enkelt. Driv företag, det vet jag hur man gör, för det har jag fler stycken. Men det här med sociala medier och hur man liksom ska... Får inte stänga av den. Hur man ska lyckas där, det vet jag inte. Jag säljer heller ingenting. Utan det är mer jag som person som tycker det är kul att hålla på med det här. Men som sagt, superkul att vara här. Jättekul har det varit att titta på er och på er i kvanton. Inspirerande. Vi hörs. Hej! Aj, fy fan vad dåligt. Du det skötte, bra. Hur skötte du det? Jättebra. Skötte du det trash? Trash är bäst. Trash är bäst. Han håller på att knäppa av telefonen till att börja med. Jag tror du skulle sälja honom. Jaha, förlåt. Ska jag börja med dig? Att du inte var till salu, gubben. Du var duktig. Du var en stjärna, trash. Trash var en stjärna. Trash var en stjärna. Trash var en stjärna. Jag ska lyssna på det här. Jag säger om det blir take two. Jaha. Det var inte... Det var inte... Jag kan... Jag kan lyssna och klia. Hej, mitt namn är Malin Melin. Jättekul att vara här i
Så det vart soppa torrt på hög nivå. Jag tänkte visa och berätta lite vad vi har gjort sedan vi kom in. Ja! Snart. Jesper har bakat bröd. Och jag har gjort något så himla snabbt och enkelt som en form av stroganoff, ska jag säga. Så. Åh, du kan snurra! Vänta. Nej. Vad gör du? Vänta. Varsågod. Woho! Var är bus? Var är buller i bus? Åh, du var Sissi Luttan, gumman. Tyvärr vet jag inte hur man zoomar med den här. Ska vi pröva? Vad händer nu då? Nej. Jag vet faktiskt inte. Oj! Oj! Men oj! Är du lite galen? Hej! Hej, bus! Är du lite galen? Är du vegetarian? Tror du att du är en häst? Undrar vad det där är för knapp då? Där undrar jag verkligen vad den är för någonting. Kommer att du får själv för att jag har pillat på massa knappar. Bryr mig inte. Knappar är till för att testa. Oj! Vilket hopp, Lambi! Är du hoppgång? Kom! Oj! Nej, det var inte färdigt. Men jag går hästarna. Inte nu, men på lösdriftstiden. Igår sträckte jag mig så himla illa. Jag tror jag kom på vad det är. Åh, vad skönt, Lambi. Och det är när jag tar kraften till Nicky och Shania, det här inlita smuttet. Så sträcker jag mig. Åh, jag gjorde det idag igen. Är det topplöst, så det ska jag sluta upp med. Hej! Vill du gå in? Hallå, sitt. Sitt. Men vad fan filmar jag på? Men gud vad konstigt det här var. Nu har jag nog varit på någon jäkla knapp ändå. Okej, skitsamma. Går vi in. Så var det med det. Ska vi se. Ska vi alldeles strax se jätte. Hej. Jag blir lika glad varje gång jag lyckas trycka runt den där. Nu ska vi alldeles strax äta och se om man får en ordning på den här förbaskade huvudvärken som du gjort sig på. Faktiskt. Och så var det med det. Aj, hej så länge. Så, welcome, very welcome. Min gud. Välkommen till Disaster. Innan jag pratar mer om det så ska jag säga att det är dagen efter idag. Och då kan man undra vad man menar med dagen efter. Igår fick vi jätteont i huvudet, blev jättetrötta och orkade inte filma mer. Men jag ville så himla gärna visa er lite vad som hände här i Saderkammaren. Så idag filmar vi faktiskt dagen efter. Så då prövar vi igen. Välkommen till katastrofen som ni ser här. Nu ska jag gå in här. Här har vi börjat skruva ner allting ifrån väggarna. Ni som är med på Instagram vet att jag hade en omröstning där. Om vi bara skulle hänga upp täckesgrejen, till att hänga täckarna på. Eller göra det här superfint. Ja, och då valde ni såklart hela dem på Instagram. Vi skyller det på Instagram-människorna. Och inte er på YouTube. Att det skulle göras jättefint. Ja, så det gör vi det såklart. Vilket jag tyckte egentligen, om jag ska vara helt ärlig, var helt klart det bästa valet. Men
Då börjar man lite så här, bara, om vi skruvar ner, tvättar rent. Den här skiten går inte att tvätta rent. Där är ett hål i väggen. Du som har tagit. Nej, det var när vi köpte. Ja, det var någon som bodde här som var. Jag vet inte riktigt hur man har tänkt när man har satt upp det här. Så det behöver jag liksom... Sen är jag som jag är, att jag har svårt att göra det liksom lite grann så det blir lite okej. Det är något litet issue jag har. Så när jag gör, då ska det vara all in hela vägen i mål. Det ska liksom vara till perfektion. Så blir inte förvånad om det liksom är sammetsfotölj och kristallkronor. Man vet aldrig vad det kan bli. Och samt de där skåpen funderade jag på om man kunde tvätta av eller något. En jädra plast. Alltså de är så fula. Jag tycker inte om dem. Så nej, så vi håller väl på att fördura. Först ska vi bara tömma allting. Och sen så ska vi här. Eller sen ska vi göra utskikt heter det väl. Och vara där. Jag har valt och bestämt mig för att jag inte ska ta ut det här golvet. Och det kan jag säga är en jädrigt stor grej. För jag hatar terrakottagolv. Det är det värsta jag vet. Och det har vi inne i köket också. Och det var när jag var och såg, när vi var och såg på gården. Så var min första tanke var, åh nej, inte terrakottagolv. Allting annat var så fint så ska det vara det här orange, aprikos, äcklet. Uff. Men där stoppar jag mig själv. Det blir inga fina blankar och grejer utan det får vara det här terrakottagolvet kvar. Jag känner mig ganska stolt över att jag insett dig. I alla fall där. Jo. Sen så ska vi hänga upp den där hängaren där. Och sen så ska jag klura ut vad jag vill ha på skåp. Hyddar där istället. Och sen vill jag kunna ha sig hänga upp alla grimmar på ett bra sätt. Alla trans. Sadlarna tror jag blir naturligt ha från här väggen. För den pratar vi om Jesper att den är lite rejäl. Jo, det är den. Här skulle jag däremot vilja ha att man fick... Ja, men som något trebets eller någonting ska vara snyggt. Ja. Men här ska vara vitt. Eller här kommer inte till synes ändå för all tecken. Det blir en täckesgardin. Där i alla fall jag tänkte att det ska vara vitt. För det är så otroligt praktiskt att stanna och ha vitt. Men det behövs där inne. För det är ett ganska litet mörkt utan fönsterrum. Så att, ja, typ så. Mm. Vad tror ni? Tror ni det blir bra? Kör tumme upp på filmen i så fall. Skriv gärna i kommentarer vad ni tycker. Som ni brukar göra. Och ska jag säga. Det var meningen att vi skulle ha gjort mer idag. Men, eller igår då. Men dagen sprang ju ifrån oss. Och jag är så himla trött på att dagen springer ifrån. Så jag inte hinner visa er och göra allting mer som jag vill. Men i alla fall. Nästa vlogg som ska filmas blir en ridvlogg med Madonna. För nu måste jag börja prioritera. Det är annorlunda helt enkelt. Så jag kommer att prioritera mig och Madonna. Så får det vara lite vad du vill med resten. Så är det. Men i alla fall. Tack för att ni kollade på våran film. Prenumerera gärna. Fyll i klockan. Följ oss på Instagram. Och var med i den här tävlingen på Instagram. Som jag har med Full Photo. Där ni kan vinna den här supergrimmen. Eller den här snygga flisjacken som vi har. Var rädd om er. Kram.